Räddningsverket i Finland, del 1. Det finländska räddningsverket är en tillförlitlig myndighet vars syfte är att hjälpa människor i nöd. Räddningsverkets uppgift är att förebygga olyckor och att sköta räddningsverksamhet, akutvård och utbildning i säkerhet. I Finland verkar myndigheterna enligt anvisningar och bestämmelser. Det har absolut tystnadsplikt, så medborgarna kan därför lita på Räddningsverkets personal.